Varmt välkomna till EFN Börslunch. Det är den 14 maj och det är Smålands special. Visserligen har vi ett handelskrig på halsen. Kina har svarat på Trumps tullar. Men vi ska ändå försöka att fokusera på Småland så gott det går idag. Vi har nämligen fått rapporter från Smålandsbolaget Nibe och vi får även Troax senare här under eftermiddagen. Och vad passar då bättre än att ha ett Smålandstema? Och det ska vi göra med smålänningarna. Oskar Karlsson från Växjö och Martin Nilsson från Hultsfred. Hur känns det här? En dag som denna. Fantastiskt. Ja, eller hur? Oskar, du är taggad. Absolut. Men innan vi går mot Smålandsbolagen så måste vi beröra Trump och hans utspel. Vad har ni att säga om det här? Det är ju aldrig... Alltså, Sverige som region, eller Norden som region, är ganska befolkningsmässigt en ganska liten region som är beroende av global handel. Så vi gynnas av det faktum att det inte finns tullar och sånt. Så att det är klart det är negativt. Sen får vi se hur det här spelar ut sig ur ett längre perspektiv. Men onekligen, de två ledande länderna i världen, att de är i luven på varandra, inte positivt. Nej, vi såg ju en del kursrörelser och marknadsrörelser här. Är du orolig? Ja, verkligen. Nej, men det som är lite tråkigt att det kommer nu är väl att det kanske lägger lite sordin på de positiva signaler vi fick konjunkturmässigt från Kina här för någon eller några månader sedan. Det hade ju varit fantastiskt om det här bara hade kunnat få löpa på. Nu kom det här och skapade lite osäkerhet. Men sen samtidigt, om vi väntar någon eller några veckor, då kommer det här vara det nya normala. Och så kan vi börja utgå ifrån det. Men som sagt, för en del av de här exporttunga bolagen så är det klart att det ger en ökad osäkerhet. Vilket såklart... Börsen gillar aldrig osäkerhet. Exakt. Men ni förvaltar två fonder med svenska bolag. Hur påverkas de? Hur påverkas Sverige av det här? Men vi är ju en exportorienterad region, ett exportorienterat land, så det är klart att vi påverkas av det här. Och lite det jag var inne på tidigare, att det här är inte positivt för världshandeln om det här fortsätter. Men jag håller med dig också att det här blir det nya normala. Vi måste gå igenom. Sen får man också inte glömma bort att när den här nyheten kom så har börsen gått fantastiskt starkt sen årsskiftet. Och jag tror att man letade kanske efter någon anledning att sälja av. Nu fick man den, onekligen. Härligt. Då ska vi gå vidare till vårt Smålandstema. Och vi börjar med Nibe som rapporterade idag. En riktig favorit här i Börslunch. Vad tycker ni om rapporten, Oskar? Du får börja. Ja, men det var väl en klassisk Nibe-rapport i termer av att den kommer in ungefär som förväntat, men aningen bättre. Man gör det väl, kanske framförallt i climate-delen som växer på ordentligt. Sen så har man ju förvärv som har bidragit och har lite valutahjälp. Och du har kunnat höja för råvaruprisuppgång och så där. Så att generellt sett en bra rapport. Men visst, man har en värdering som förpliktigar också. Så att, kursreaktionen är väl ändå ganska förståelig. Ja, för den var ner idag, eller hur, Martin? Ja, det var ner när vi, innan sändningen så var det ner 2% och sådär. Men som vi såg har den ju gått fantastiskt. Så att... Enastående performance. Man får väl vara nöjd med det. Absolut. Så absolut. Ni kanske inte köper Nibe på de här nivåerna, eller vad skulle ni... Nej, men jag tror nästa steg i Nibe, om man läser vd-ordet i rapporten, så är det onekligen så att man letar efter nya förvärv. Och det är det som kommer driva på aktien. Mm. Och klart kan man använda sin värdering också till att göra förvärv. Ja, vi ska ta ett större grepp om Småland. Vi har en graf som visar att Smålandsbolagen faktiskt har gått lite bättre än bolagen på Stockholmsbörsen. Eller i alla fall om man får använda Spiltans Smålandsfond som ett Smålandsindex. Vi kan väl kolla på den grafen. Är det här en slump? Vad tror du, Oskar? Nej, men över tid så har det ju faktiskt varit så att många av bolagen från Småland har levererat väldigt bra avkastning. Mycket bottnar nog i att man fokuserar väldigt mycket på lönsamheten. Man är typiskt sett väldigt lönsamma, man har bra balansräkningar. Och det kommer väl ur att man är väldigt, har väldigt bra nischprodukter och verkar på globala marknader. Så där ligger väl mycket av hemligheten. Man kan växa under lönsamheten under väldigt lång tid och man har bra pricing power. Och det är typiskt sånt som vi letar efter, som vi gillar. Och det är väl ett av skälen till att vi har ganska många Smålandsbolag i portföljen. Kan man säga att Småland är som ett Silicon Valley? Jag skulle säga att Silicon Valley är ett Småland. Ja. När jag tittar på den här grafen och performance så blir jag inte alls förvånad. Jag blir bara förvånad att det inte var ännu större skillnad. Nej, skämt åsido. Men sen får man inte glömma bort att några av de här bolagen som vi pratar om idag har också fantastiska huvudägare. Bolag som huvudägare som kan driva på tillväxten, hitta förvärv, stötta företagen. Så att vi pratar om Melker Körling, Latour, Investor. Bra huvudägare till de här företagen som är långsiktiga i sin investering också. Och säga vad man vill om den här grafen, men vi har faktiskt en bild på en karta också som visar att många av
bolagen har presterat väldigt bra. Det här är treårig kursutveckling, Oskar Elver. Ja, treårig snittkursutveckling för de här bolagen. Så det ser ju väldigt bra ut här för Småland. Ja, framförallt för de som är lite större av de här bolagen och som har just den här globala slutmarknaden. De har ju kunnat göra det väldigt bra, dels de senaste tre åren, men även under en längre tid. Och vi ska plocka några favoriter från kartan här som ni gillar. Och vi börjar med Troax som kommer från Tyngel utanför Hillerstorp. Grundades 1955. Säkerhetslösningar och nätpaneler. Är det här en bra business, Martin? Onekligen en väldigt bra business eftersom man har en marginal som är över 20%. Ett kvalitetsbolag, Latour som huvudägare, en vd som äger nästan 6% av bolaget, extremt dedikerad. Och det är precis det vi vill ha när vi letar investeringar. Bra huvudägare och bra ledning. Och sen ett bolag som har haft en underliggande stark tillväxt. Så när vuxit, aktieutvecklingen har ju både bidragit att ha haft en multiplexpansion men också det faktum att vinstutvecklingen har varit väldigt stark. Så att, onekligen ett kvalitetsbolag. Och de är marknadsledande också. Vi kan kolla på hur marknaden ser ut. Det har vi en bild på. Är marknaden mättad eller fortsätter marknaden då att växa? Eller hur ska vi... Nej, men de är ju väldigt dominerande. De är 2,5 gånger större än vad den största europeiska konkurrenten till exempel. Och här konkurrerar man med, man kan ju tro att Blacksmith är ett varumärke, men det är alltså smeder, lokala smeder som man konkurrerar med. Så att det är inte ett företag utan det är väldigt många företag. Så det är en väldigt fragmenterad marknad som Troax då har börjat konsolidera. Man har gjort ett förvärv i USA och blivit lite starkare där. Men vi pratade om det också tidigare att man har en väldigt liten exponering utanför Europa, Nordamerika. Det står för 15%, resten av världen för 5%. Och där finns det onekligen mycket att göra för det här företaget. Mm. Marknadssetupen påminner ju ganska mycket om hur det såg ut för Assa Abloy för 20 år sedan. Liksom, där du förvisso är störst och har 15% av marknaden, men du har kanske en eller två större konkurrenter. Och sen är det liksom bara okonsoliderat med många små aktörer. Så att det finns ju väldigt goda förutsättningar att fortsätta växa. Så marknaden växer för Troax, men hinner försäljningen mer då? Ja, men det gör det. Det gör det. Alltså de har gynnats av jättemega trender om man säger så. Vi ser här då deras slutmarknadsexponering. Och den största delen då det är att skydda maskiner, det vill säga skydda robotar bland annat. Och robotisering är någonting som är väldigt starkt även om det kanske har varit lite tuffare de senaste kvartalen. Men sen har vi då också warehouse och det är bland annat e-handel, nya lager som kommer upp överallt. Och där behövs såna lösningar också. Så att, konkurrensen då, är det lätt för konkurrenter att ta sig in om de ser att det här är en växande marknad, här vill vi ta en del av. Det är väldigt svårt för de här små enskilda aktörerna att kunna komma med paketerbjudanden och tydliga lösningar så som exempelvis Troax kan göra. Och det är väl det som talar för att de ska fortsätta ta andelar framöver. För när det är liksom större bolag inom e-handel eller inom automatisering inom industrin, då vill man ju ha stora motparter som kan bidra med underhåll och service och så vidare. Och då är det väl i princip bara Troax och Accelent som... Så är det. Och sen får man inte glömma bort att just de här investeringarna för de här företagen är en väldigt liten del av totalinvesteringen. Och då vill man inte att det här ska bli problem. Utan man är villig att betala en premie för en kvalitetsprodukt. Mm. Ett annat bolag som också grundades i Hillerstorp, men ungefär ett decennium tidigare, är Thule Group. Och de sysslar med någonting helt annat, men fortfarande intressant, Oskar. Väldigt intressant. Det är väl allt från takboxar till barnvagnar och så vidare. Och man har väl kunnat slå mynt ordentligt av en ökad outdoor-trend, kan man väl säga. Och kommer gradvis med nya produkter hela tiden. Och nu ser man ju förvisso att de växer starkt nu och har bra lönsamhet. Men det är inte så att de bara mjölkar ut det de har, utan de satsar väldigt mycket på R&D och plockar fram nya produktkategorier. Och hittills har de ju varit väldigt framgångsrika. Men när man tänker friluftsprodukter, då tänker jag genast konjunkturkänsligt, att om vi går mot en lågkonjunktur, det första jag inte kommer att köpa, det är någon ny takbox. Eller vad säger du, Martin? Eller så är det precis det du kommer köpa. Därför att det du kommer inte göra är att du kommer dra ner på den här Spanienresan. Och så kanske du kommer åka ut i svenska fjällen istället. Jag vet inte. Men det, tittar man på aktieutvecklingen som vi hade där tidigare, så hade det ett ganska tufft år då, framförallt under andra halvåret förra året. Och det är ju att stor bilexponering. Man egentligen gick på allting. Och det har varit ett segment som har varit svagt under en längre tid. Men sen har de kommit. Nu första kvartalet var solitt. Det var väl i linje med förväntningar. Man växte organiskt med över 6%. Vi har en graf på den organiska tillväxten och den är väl lite hoppig.
Ja, det här orangea här är ju snitttillväxten 2012 till 2018. Men tittar man på 2017-18 så har det varit väldigt bra. Precis som Oskar sa tidigare så hade man en fin tillväxt. Man kommer med nya produkter, man har satsat mycket på R&D. Man kommer inom vissa segment, de vågar ganska mycket också. De kommer inom bagage, de kommer inom barnvagnar etc. Så det kommer hela tiden nya segment för bolaget. Och vi har en graf på EPS och på priset också. Hur ska man tänka kring värderingar? Jag tycker värderingen just nu är attraktiv i Thule för att vara ett konsumentbolag. Och tittar man också på just såna här företag så är det ju sånt också som uppköpskandidater, till exempel från kinesiska bolag. Det är precis det här de vill ha. De vill ha liksom konsumentbolag i väst. Så att, tror du också det? Ja, nej, nu är det i och för sig ganska många år sedan, men jag vill minnas att ASIC köpte upp Haglöfs exempelvis. Det är väl ett tecken på att det kan finnas sådana intressen. Men Thule är ju absolut ett väldigt bra bolag på egna meriter. Och just det där att man investerar väldigt mycket i nya produkter, det kanske talar för att det kommer att vara fortsatt stark tillväxt om några år. Så att värderingen kanske är helt okej på de här nivåerna ändå. Mm. Vi ska gå vidare till Husqvarna som är ett riktigt gammalt bolag. Vi brukar ju prata om det i Börslunch, men jag tänkte vi måste ändå nämna det lite kort i och med att vi har Smålands special. Grundades 1689. Helt otroligt. Det är ett bra bolag, eller hur? Onekligen. Mm. Vad är det du gillar med Husqvarna? Om man går tillbaka lite så hade Husqvarna ett väldigt tufft 2018. Framförallt då vädermässigt. För den som kommer ihåg det så var det egentligen ingen vår. Utan vi hade en ganska lång vinter som gick över till en väldigt varm sommar. Så att de skeppade ut massa produkter som egentligen inte kunderna ville ha för när våren försvann. Och under sommaren så var det nog inte många i Sverige som klippte gräset jättefrekvent för att det behövdes inte. Men växer inte gräset mycket, Oskar? Ja, säsongsmässigt så tror jag ändå att vi kommer ha ett väldigt lätta jämförelsetal just för att det var så pass varmt och det var ingen som egentligen köpte nya gräsklippar och så där. Så att mycket talar väl för att det här året kommer bli väsentligt bättre än det förra och det är väl det som marknaden har prisat in hittills också. Och vad är det som kommer driva omsättningen? Är det de här robotgräsklipparna? Ja, det blir väl liksom, vad ska man säga, den strukturella tillväxten som tillkommer från förra året. Och sen så är det väl, om inte konjunktur, så åtminstone en vädereffekt av att det sannolikt blir mer normaliserat väder i år. Så att det är ju ett par saker som kommer samverka. Och sen dessutom att man lägger lite det här consumer brands-delen i USA bakom sig och kan blicka lite framåt och fokusera mer på robotklipparna som funkar bra i Europa redan, men som nu är på gång i USA. Och det vore ju en fantastisk option i det här bolaget. Consumer brands har haft en del motgångar kanske, om man får peka ut någonting. Tror ni att det kommer knoppas av? Det har ju varit en del snack om det. Ja, nu har man ju delat upp det så. Det kan väl liksom... Jag skulle snarare fokusera på det som är positivt. För tittar man på det du har liksom Husqvarna-märket är extremt starkt. Och sen Gardena ska vi inte prata om. Det är en av Tysklands starkaste varumärken. Mm. Det här är ett bolag som jag tror jättemycket på. Vi såg snabbt en graf fladdra förbi här. Jag tänker vi ska bara kommentera den innan vi går vidare till nästa bolag. Det är på... Där ser vi att EPS:en och priset spreadar isär en del. Och hur tolkar man det? Hade aktien börjat handlas upp innan de hann revideras? Eller? Ja, men det är väl just det att man ser framför sig att den här säsongen blir nog vädermässigt bättre än vad den förra var. Då ser man att nu kommer resultaten komma i den takt vi hoppas och tror. Så det är väl mycket en effekt av det. Ja, och sen värt att notera också 2018 att man hade problem med väder, men också problem med råmaterialkostnader. Mm. Och det har man inte nu. Råmaterialkostnaden, den negativa effekten blir snarare mindre än vad bolaget förväntat sig. Samtidigt då som man redan har fått igenom prishöjningar. Så det blir en marginal expansion bara på det. Mm. Från ett gammalt bolag till ett lite nyare bolag. Och från Växjö, precis som du, Oskar. Det är Fortnox. Ja, exakt. Fortfarande ett väldigt fint bolag. Ja. Varför tycker du om det här bolaget? Ja, men det är ju hela skalbarheten i modellen som är fantastisk. Det kommer ju fler och fler såna här SaaS-bolag som har kommit in en bra bit i ålder och liksom byggt upp en skala på ett sätt som de kanske inte kunde uppvisa riktigt för 5 år sedan. Och det är väl det som den här resan de har gjort som återspeglas i kursgrafen. Mm. Blir man rädd när man ser den här kursgrafen, Martin? Har det tåget gått? Nej, jag äger ju aktien, så det hoppas jag verkligen inte att den har gjort. Men det säger väl någonting, det faktum. Alltså, tittar man på första kvartalet så växte EBIT med nästan 70%.
Så visst, aktien har gått bra, men resultaten följer med också. Och det här är ett, liksom, de vänder sig mot framförallt små medelstora företag. Växer och knakar. Kunderna älskar det. Det är en billig tjänst som då tar bort mycket av det manuella hanterandet som de här företagen har fått göra. Molnbaserat. Vi ska titta på orderingången, hur den ser ut. För den har ju, som du sagt, ökat rätt kraftigt här de senaste kvartalen. Hur är kontrakten? De är rätt korta, va? Hur gör de för att låsa in kunderna? Men de låser in kunderna genom att komma med nya tilltjänster hela tiden. Och visst, problemet för den här industrin skulle ju vara, liksom, eftersom den är extremt lönsam, att konkurrensen blir mer intensifierad. Men samtidigt, de har en sån stark underliggande tillväxt i vår egen marknad. Så det räcker gott och väl. Och här ser vi då försäljningen och marginalexpansionen, vilket är precis som Oskar var inne på. Det här är en skalbar affär. Det vill säga att när du får in en ny kund så behöver du inte lägga på så jättemycket nya kostnader. Men Oskar, du är inte orolig över att det kommer fler konkurrenter som kan pressa priserna? För det finns en del gratistjänster också. Ju. Jag tror att ett stort skydd i det där är att man vänder sig verkligen mot små företag. De konkurrenter som skulle kunna komma är väl egentligen de här riktigt stora IT-jättarna. Men vilka bokar de här gratistjänsterna då? Ja, precis. Det kommer säkerligen komma mer, men samtidigt så är ju den marknaden förhållandevis stor och vi antar över tid att Fortnox också kommer fortsätta att fördjupa content i det här och komma med nya lösningar och med nya tilläggstjänster som gör att man blir liksom lite inlåst i det där systemet och det är inte värt att gå till ett litet mindre uppstartat program så att säga. Så att jag är inte jätteorolig faktiskt. Nej. Jag tänkte att vi skulle avrunda programmet. Vi har hunnit med väldigt många Smålandsbolag och imorgon så ska vi lämna Småland men vi stannar i Sverige för vi ska prata svenska småbolag. Och det ska vi göra med Marcella Klang och Johan Thorén, så följ med oss då. Tack så mycket.